Vår menighet. Sist uke så pratade vi lite grann om att hjälpa andra, ikke sant? Det hade varit väldigt intressant att se om det har upplevt någonting i uken. Vi får komma tillbaks till det. Men idag speciellt så snackar vi om det här med små grupper. Vi har vanskligt att sätta ord samman ibland. Det blir liksom motsägelser. När man har någonting som är mjukt och hårt samtidigt, det går liksom inte. Liten och stor, det går inte. Det blir liksom kontraster och vi får det inte riktigt att gå samman. Vi är liksom så programmerat att det går bara med en ting. Enten så är det svagt eller så är det starkt. Det kan inte vara bägge delar. Och så tänker vi också, ju större det är, ju starkare är det. Men i Guds ögon så är det inte alltid slik, ikke sant? Vi har fortelling på fortelling i Bibeln. Bara för någon uke sedan så snackade vi om Gideon. Som hade sina 30 000 man som allerede idag var i underlägenhet i förhåll till motståndaren. Men som Gud sa att det är för mycket. Du må bli mindre, mindre, mindre. Och till slut så var han bara 300 man som skulle kämpa mot 145 000. Men Gud var med. Och det som var litet, det som var svagt, som det såg ut i andras ögoner, blev stort, blev starkt. Vi har förtällningen om David och Goliat vi känner gott till, eller sant? Goliat, så där cirka 2 meter och 70 centimeter hög. En kämpe utöver det vanliga. Alla blev ju små i förhåll till han, inte sant? Men David, han var ju mindre än alla andra. Han var den minsta i familjen. Som blev valt ut senare till att bli kung och allt möjligt. Men den minsta av alla säger att det här gör jag. Jag kämpar mot Goliat för det. Gud är med. Och när Gud är med så blir det som är litet och smått stort. Och starkt. Och så har vi förtällningen vi nettopp relaterade till i barnförtällningen här. Med de 5 bröderna och de 2 fiskarna. Men hvordan får man något så litet och smått och räcker till 5 000 människor? Det går ju inte. Jo, det går. För det Gud brukar det som är litet och gör någonting stort med. Och så har vi fällskapet i Nya testamentet som vi läste om i texten nettopp. Ett autentiskt, riktigt fällskap som byggde på att man hade relationer till varandra. Och i Nya testamentet möter vi aldrig någon stor menighet. Det som skedde där skedde inte bara på sabbaten. Det skedde inte vid stora konferenser eller stora samlingar. Men det skedde nog. Menigheten hade en otrolig växt. Det var litet, men blev stort. Hör, läs de här texterna samman med mig. En gång på den tiden stod Peter fram bland syskonen. De var omkring 120 människor samlat. Wow, det är ju många bara det. Och sen fortsätter det. De som tog emot budskapet hans blev döpt. Och den dagen blev det lagt till omtrent 3 000 människor. De sang och lovpriste Gud och var gott likt av hela folket. Och var dag la Herren till nya som lot sig frälsa. Men många av dem som hade hört budskapet kom till tro och talet på män var nog omkring 5 000. Stadig fler trodde på Herren och blev lagt till dem. Både män och kvinnor i stort antal. Och på den tiden, då talet på discipler stadig steg. Guds ord nådde stadig fler och talet på discipler i Jerusalem ökte starkt. Också en stor flock av prästerna blev lydiga mot tro. Men det lot sig icke stansa. Både i templet och i hemmen undervisade det dag efter dag och förkynte evangelium om att Jesus är Messias. Det sies. Och när man täller på knapparna så ser man att under bara en kort period på 25 år så växte menigheten från 120 stycken till cirka 50 000 människor.
Var var allesammans? Var var de någonstans? Ja, visst, vi läser ju om menigheten i Lilla Asia, inte sant? Efesus, och vi har Thessaloniki och vi har andra menigheter. Men vi läser aldrig om några stora, våldsamma menigheter på flera tusen människor. Nej. Vi känner och förstår att här fanns det en annan måte att organisera verksamheten på. Vi läser i den här texten igen. Både i templet och i hemmen undervisade de dag efter dag och förkynte evangeliet. Ja, men de var ju i templet. Ja, visst, men templet var ju inte deras. Templet var ju jödernas tillbedelsesplats. De kom dit för det fortsatt var en del av det och brukte faciliteten. Men det fanns inga stora lokaliteter där man hade stora möten, utan du samlades i pelargången i små grupper, studerade, undervisade, snackade samman med varandra. Och så möttes man i hemmen, i hemmen. Men vad var det då som var så starkt, så kraftfullt i det som var litet? I de här små grupperna som samlades. Vad var det som gjorde att det blev som det blev, som vi läste i inledningstexten, att det exploderade så? Jo, det är ett ord som kommer tillbaks, som inte står direkt, men som kommer gång på gång när vi läser texter. Och det är ordet som också betyder någonting för oss i vår menighet. Relationer. Relationer. Relationer var grunden för deras verksamhet och är också grunden för vår verksamhet. Hör på de här verserna. Vi läser Bibeln och ser vad det här betyder egentligen. Ett nytt bud ger jag dere. Dere ska älska varandra. Som jag har älskat dere ska dere älska varandra. Mina sösken, jag för min del är överbevist om att det är fyllt av godhet och kunskap nog, slik att det också kan rättleda varandra. Lägg därför av lögnen och snack sant till varandra. La Kristi ord få riklig rum hos dere. Undervis och rättled varandra med all visdom. Därför må dere uppmuntra och uppbygga varandra. Och detta är mitt bud. Dere ska älska varandra som jag har älskat dere. Ta därför emot varandra slik Kristus har tagit emot dere till Guds ära. Ta emot både rättledning och uppmuntring. Vis enighet, håll fred. Så ska kärlighetens och fredens Gud vara med dere. Dere sösken är kallt till frihet. La bara icke friheten bli ett påskud för det som kött och blod vill. Men tjän varandra i kärlighet. Vär gode mot varandra, vis medfödelse och tillgiv varandra. La ingen gengäld ont med ont, men sträv alltid efter att vara gode mot varandra. Dere ska hellre uppmuntra varandra varje dag, så länge det heter idag. Så ingen av dere la sig bedra av synden och bli förhärdet. Bekända synden för varandra. Be för varandra så dere kan bli helbredet. Och till sist, var gästfria mot varandra utan att klaga. Tjän varandra, var och en, med den nådegave han har fått. Fantastiska vers. Men vers som är helt omöjlig att genomföra och uppfylla om du så vill. Om vi inte har relationer, nära relationer till varandra. Relationer på ett lavare nivå än i en stor samling som vi är. Det menighetsliv som Nya Testamentet gång på gång kommer tillbaks till och presenterar. Handlar först och främst om mindre grupper som kommer samman, som gör att deras verksamhet fungerar gång på gång. Ser vi det? Det står ju inte där. Nej,
Men hur kan du få det att fungera om du inte har en personlig relation i en mindre grupp där du kommer in på närheten till varandra? Visst, det är grejt och fint och flott att vi möts en gång i uken. Självföljligt, det ska vi också göra. Det uppfordrar oss Guds ord till. Men att komma nära varandra. Jag tror att våra relationer kan faktiskt hjälpa oss till att växa i tro. Och de nära relationerna speciellt. Så hurdan är det med ditt andliga liv? Ställer vi då spörsmålet idag. Hurdan står det till med relationen med Jesus? Blomstrar det? Eller är det så vitt att potterplanten överlever i allt sträv? Är det så att vi lever det där andliga livet med överlevelse som överskrift på måttet? Vi går igenom alla de födelserna, vi är med på alla aktiviteterna, vi kan alla rutinerna i vårt kristna liv. Men det blir liksom bara det. Istället för att blomstra då, där vi har samma födelser, aktiviteter och rutiner, men där vi har en passion, en entusiasm för det. Du ser att Gud är en del av ditt liv och du ser Gud i andras liv. Jag tror att de här relationerna kan hjälpa oss för att bevara vår tro. Vi läste tidigare här, men vi kommer tillbaks till versen i Hebreerbrevet 13. Pass därför på, kära syskon, att det icke blir fyllt av onda tankar. Det må icke vara trolösa och slutar och håller det till Gud, han som ger liv. Idag lyder kallet från Kristus. Håll ut dag efter dag med att uppmuntra varandra mens det ännu har möjlighet. Slik att ingen blir fristet till att synda och bli hare och kalle. Där som vi helt till sista ögonblick håller fast på den överbevisningen vi hade där vi begynte att tro på Kristus. Ska vi få del i allt gott samman med han. Okej, folkens. Nu stänger vi av autopiloten lite. Och så hör vi på det jag säger som jag tror är lite viktigt. För det handlar om hur du och jag har det i vårt andliga liv. För du ser, det händer ju faktiskt också med dig och mig här i Tyrifjord menighet. Att vi tvivlar. Att vi ibland kanske mister vår tro. Att vi hamnar i situationer där fristelserna blir för stora och vi kommer i det vi kallar för synd. Ubevisst eller bevisst. Vi hamnar i situationer, du och jag, där vi kanske bevisst eller obevisst avvisar Guds önske att vara samman med oss genom den helige ande. Och kanske någon av oss, som det står i texten, inte en gång håller ut. Det är ju en verklighet, inte sant? Texten säger, be för varandra. Jag är så otroligt glad för att vi har den böneverksamheten vi har. Men det står också, uppmuntra varandra. Stötta och hjälp varandra. Icke se ner på varandra. Icke döm varandra. Uppmuntra varandra, oavsett var den som du har vid din sida befinner sig i sin andliga vandring eller erfarenhet. Det är där en liten grupp kan komma in och göra underverk. När vi har möjlighet att lytta till varandra. Möjlighet till att öppna till varandra det vi har här innerst inne.
Vi hänvisar ju ofta till Laodikea, inte sant? Uppenbarelsen 3, till lunkenheten och tillstånden där, och vi, jag vet inte varför, men vi verkar som vi sätter vår stolthet i att vi identifierar oss med den menigheten. Och det kan ju vara så då. Det kanske finns en anledning. Kanske anledningen är den att vi tror att vi är så bra. Vi är liksom på toppen av allting. Vi har ju sannheten. Och så är det så många av oss som går runt och lever livet som någon slags typ kulturella kristna. Där vi på en måte accepterar den kristna tron, vår adventistiska tro. Vi accepterar Jesus Kristus. Men det blir liksom bara en acceptans. Men låt det höra härifrån. Att vi i Tyrifjord menighet vill kämpa allt vi kan emot den tillstånden. Om vi måste svämma mot strömmen så gör vi det. För det handlar om ditt och mitt liv. Hur kan vi göra det? Ja, vi kan naturligtvis stå här sabbat efter sabbat och förkynna och komma med otroliga utläggningar och teologiska förklaringar och texter. Men Gud har i sin visdom, tror jag, bevisat genom skriften, alla de texter vi läser, och det finns många, många fler, att han vill bruka relationer. Vad sa texten då igen? Uppmuntra varandra. Hur ofta då? Varje dag. Ja, men hallå. Det räcker väl om vi kommer hit på sabbaten och snackar med varandra och uppmuntrar varandra lite. Ja, det är bra. Men det står faktiskt varje dag. Det må ju betyda att vi må mötas fler gånger än en gång i uken. Det betyder att vi må ha kontakt med varandra mer än en gång i uken. Det betyder att du och jag må ha en relation som bygger på mer än bara en och en halv timmes samvär en gång i uken. Och det står inte heller att du ska bara ha kontakt med pastorn, med förstandare eller meningsstyrelse som bestämmer när vi ska ha relationer. Det är du, varandra står det. I vår relation till varandra så uppmuntrar vi till relationer, relationen framför andra, Jesus Kristus. Små grupper där vi kan komma tillsammans, be, ge, ta emot, uppmuntra varandra. Jag tror det finns en annan ting som våra relationer med varandra hjälper oss till att växa i tro, bevara tron som vi snackade om, men också till att utföra de här radikala kärlekshandlingarna som vi kanske snackat om lite grann sist tycker. Vi läser vidare i Hebreerbrevet. Låt oss hålla urocklig fast vid bekännelsen av hoppet, för han som gav löftet är trofast. Låt oss ha omtanke för varandra, så vi uppglöder varandra till kärlighet och goda gärningar. Och låt oss icke hålla oss borta när menigheten vår samlas, som någon har för vana. Låt oss hellre uppmuntra varandra, och det så mycket mer som det ser att dagen närmar sig. Liknande fraser, liknande text. Håll fast vid hoppet. Uppfordringen är klar. Uppmuntra varandra, kommer igen, men så står det på nytt. Uppglöder varandra till goda gärningar. Hur går det med den då? Vi snackade om det sist uke. Jag vet inte om det är någon som har mött Noe, varit med om Noe kanske, gjort Noe. Uppglöd varandra.
Kanske vi tränger att göra det lite oftare än en gång i veckan. Vi ska inte lägga någon byrde på det här med förhåll till smågrupper och så vidare. Att nej, du måste vara med, måste vara med. Nej, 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 nej. Men jag tror att i ett slikt miljö så finns det större möjlighet för att uppglöda varandra till kärleksfulla gärningar. Något som tydligen var helt normalt i den första menigheten. Tänk att du kan vara i en liten grupp. Där du kan uppleva dig älskat, sett, någon som lytter till dig, bryr sig om dig, hjälper dig att bära dina byrder, någon som tar hand om dig utan att de ser ner på dig och dömer dig. Men vi som skandinaver, norrmän och svenskar lika antar jag, vi är så programmerat i att vi ska klara oss själv. Liksom. Varför ska jag snacka med någon annan om mig själv? Nej, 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 det behåller jag här. Det som beväger sig här inne, det jag sliter med, det jag gläder mig åt, det jag tränger hjälp med, det är ju mitt. Men så har vi alla texter vi läste om som säger det stick motsatta. Ibland så lurar jag på om vi lever som någon slags turister i den andliga världen. Istället för att förstå verkligheten av att vi är involverat i en strid, i en kamp. Där vår Herre önskar att hjälpa oss. Där vår Herre önskar att vara vårt närmaste relation. Där han önskar mer än något annat att vi ska vara med honom på hans sida. Så han kan bruka oss och göra det som är litet till någonting stort. Låt mig sluta med en berättelse som ni säkert har hört. Det var en gång. Det är så man börjar, inte sant? Det var en gång 4 stycken män. De bestämde sig för att de ville ha en liten smågruppe. Men alla var inte helt eniga. Någon var väldigt skeptisk, nettopp på grund av att han hade så mycket i livet sitt han inte ville dela. Han ville inte ta upp ting, han ville inte avslöja ting. Och för det andra så tänkte han, nej men det här tar så mycket tid. Jag har så mycket allerede jag må göra. Och jag tror ju allerede, jag menar jag går ju till kyrkan. Och varför ska jag tänka på andra när jag har så mycket att tänka på mig själv? Men så till slut så blev han enig. Han blev med i gruppen. Och så samlades man och började snacka om vad ska vi göra då? Vad ska vi göra? För det första så lärde de att känna varandra på en måte de inte hade gjort tidigare. De uppdagade varandras skjulte sidor, talenter och gaver som de inte hade en aning om sen tidigare. De började också se på de andras behov, deras tro, deras liv, deras erfarenheter. Och det föltes väldigt okej. Det här med att uppmuntra varandra. De bad samman. De upplevde faktiskt att de kom närmare och närmare varandra. Kanske för att de kom närmare och närmare Gud. Så efter en gång när de hade bett. Så började de att snacka med varandra om att kanske vi ska göra något för andra. Och så begynte de att inspirera varandra och uppglöda varandra till kärlighetsgärningar. De kommer den ena idén efter den andra. Så tänkte de, men det är ju en strålande idé. Tänk om vi kan göra något för någon som gör att vi blir fler i vår grupp här. Fler som tränger uppmuntring. Fler som tränger hjälp i sitt trosliv. Fler som tränger att komma närmare Jesus. Och så fick de en genial idé. Hjälp. Tänk att vi kan hjälpa någon att komma till Jesus. Och så begynte de att tänka fort.
Snabb förberedelse. Vi drar hem till Ben Rab. Han är syk, han är dålig, han har vanskligt för att gå. Vi tar honom ut på en tur. Och så drog de dit. La honom på båren utan att han ens visste om knappt vart han skulle. Och så bär de, för de har ett mål i sikte. Sammen i sin lilla grupp så bär de Ben Rab till Jesus. Problemet var att många andra hade samma idé. Och när de kom dit så var det fullt runt huset. Så de var nött till att finna en speciell måte som passat för Ben Rab. Hvordan kan vi hjälpa dig att komma till Jesus när vi har de här... Vad ska vi göra? Och med Guds hjälp så såg de möjligheten. De såg möjligheten att ta honom samman upp för trappan, upp på taket, riva sönder taket och hejsa honom ner. Rätt föran Jesus. Vad ska du säga då? Ja, Jesus såg på Ben Rab. Såg på vännerna hans med en blick som sa: otroligt smart, folkens. Och komma samman som en liten grupp för att hjälpa någon på den här måten. Fantastiskt bra. Fortsätt med det. Och så vände han sig till Ben Rab och sa: Du ska få vad jag kan ge. Någon av dina vänner har tagit dig hit. Du ska få tillgivelse. Du ska få nåde. Du ska få kärlek. Du ska få en ny start i livet. Du, stå upp. Ta din säng och gå. Gå till kyrkan. Nej. Gå och besök pastor Claes. Gå och snacka med han. Nej. Gå till templet. Nej. Gå hem. Gå hem. Det står inte i texten, jag vet. Ellen White skriver om hur fantastiskt glada de blev när han kom hem. En glädje som varar och varar, vilket som den liksom aldrig tar slut. Och jag kan tänka mig, samma med de andra texterna vi har läst om uppmuntring och uppglödning och hur vi ska ha relationer till varandra. Så jag kan inte tänka mig något annat än att Ben Rab och vännerna hans fortsatte att samlas och uppmuntra varandra varje uke, kanske fler dagar i uken. Och uppglödde varandra till andra fantastiska gärningar som gjorde att andra fick möta Gud. De hade lagt en smågrupp. Jag vet inte om du kan höra det, men jag kan höra Ben Rab samman med vännerna sina som sitter på sitt lilla möte och säger till varandra: det här är det bästa som har hänt. Vi har mött Jesus på en alldeles speciell måte. Vi har fått nya ögner över hur vi kan hjälpa andra och tjäna andra. Och det sista de säger för vi förlater dem är att vi har egentligen bara en sak att se. Kan du vara med i en smågrupp? Ta chansen. För du kommer inte att ångra dig. Amen.